Hallå på er och välkomna till en helt ny video. Jag har verkligen inte tid att göra en lång början på den här videon, så jag ska bara snabbt säga hej och välkommen helt enkelt. I denna video så är det torsdag och jag ska idag bjuda mig till Grevagården för vårt lokalnationella ponymeeting. Ubjerko Grand Prix. Som är hela den här helgen, fredag och söndag. Idag är det då torsdag. Och vi ska be oss. Eller hur? Vad? Att vi ska snart be oss. Ja. Ja, och några timmar. Efter att jag har badat grodan, gjort i ordning snappan och packat det sista. Till dem då. Så där. Jag har bockat alla tre boxar. Lagt in spån hos grodan för jag ska bada honom i boxen. Livet utav skolspilten äger. Jag har lagt in liksom oblött, så jag har ju pompellets och osvält pompellets som helt enkelt ska suga upp badvattnet. Så det är på väg ut i hagen nu då och ska hämta grodan för hans bad. Livet med skimmel är ju en fest. Jag håller på att tappa grimskapsen nu för jag är så himla ofokuserad. Så, fånga upp det med en hand. Det är ju inte livets lättaste uppgift kanske. Hej på er grabbar! I alla fall, jag ska bada grodan, ta in snappan, göra ordning båda, du vet. Bada grodan, flätta båda svansarna, ta på dem tecken och åka i och sådär, skydd. Och sen så ska vi be oss iväg. Planen är att åka senast 6:30, vore trevligt, men vi får se vad vi hinner. Jag ska försöka hålla ett högt tempo och bli klar så fort som möjligt. Hej grodan! Kom så får du havre! Jag kom så får du havre! Hej! Säg hej! Ja, hej! Sådär, infångad. Och nu blir det så nio i bakgrunden. Vill du också med på tävling? Du får vänta några år. Dags för nästa häst att hämtas från hagen. Hej Stanfili! Grodan är färdigbadad och äter hö just nu in i sin box. Hej! Det är så gulligt. Sådär! Infångad. Nu går vi mot grinden. Lite tempo. Klockan är typ 5:50. Jag sa till mamma att jag hinner klart till 6:30. Men hon sa att hon nog inte hinner det. Men planen är att vi ska åka senast 7 och det räknar jag med att jag utan problem ska hinna. Och så kollar jag hennes svans ser ut, om den behöver kanske tvättas lite snabbt. Annars så ska hon bara borstas och fläta svans och ja, byta täcke och sådär. Och grodan ska nu, han ska också byta täcke för han har på sitt täcke som man ska liksom suga upp vattnet. Så ska han också byta täcke, han ska också få flätat svans när det har hunnit droppa ur lite med vatten. Och sen så är vi typ redo. Ja, vi ska ju klart Nios box med, men det går ju väldigt fort. Han ska få en höpåse och ställa ut kraft och vattnet. Sen är hans box också klar för natten. Så där är nu snappan borstad och hon har tvättat svansen och även borstat ur den. Så jag ska fläta den nu. Grodan står där borta, badad. Jag har hängt fram deras tecken. Självklart matchar dem. Nej, det där är faktiskt en ren slump på alla de teckorna. Alltså jag har vunnit 2 såna här. I olika storlekar i och för sig. Men alltså, de har lite olika brodyr. Men det är samma tecke. Och jag har vunnit dem med liksom 2 års mellanrum. Så här, en slump. Jättenice, för nu kan mina ponnyer få ha dem. Kul, jag sa att jag hade borstat och så är det smuts kvar. Men gud vad ordentlig ordningsam. Oj. Det satt. Här nere på knät hade vi också kvar. Matte är jätteslarvig. Mm. Sådär. Nu är även grodan sticker på. Hans svans är också blätad. Så nu ska jag packa ut sista. Jag ska packa ut tvättsvamparna så här bara med. Och schamporna. Fixa höseglet. Och sen så börjar jag bli klar. Jag vet inte vad klockan är riktigt dock. Men minns ni att den är typ 6:15 kanske? Och det var den verkligen där. Det var 6:30. Alltså vilket jävla helvetes kaos det blev på 5 minuter. Började med att mamma
av en olyckshändelse såklart, lyckats dänga bakdörren, alltså bakluckedörren på bilen i mitt huvud. Sen så släpper vi över damerna och så blir det värsta jävla kaos. Alla bara grejer och skriker. Och så hittar jag Neo lös på vägen. Så nu ska vi sänga in dem i en hage med ännu bättre ström. Så du stannar inne när vi åker. Så nu kommer vi 100% bli försenade med. Vad sa du? Snappeli. Grodan Ferlin. En sån här hårklämma för att få bort manen. Jag är en riktig seriös knoppar nu på tiden. Hej. Nej men ursäkt. Det är hon inte alls. Grodan är en liten söt baby. Sen är söt. Oj, men vad i helvete gör du? Så. Lite avskrittning innan det är dags för annat. Fix denna kväll. Vi har inte ätit än. Vi har, eller jag har, två hästar och knoppa. Oj, nu blir det trav. Grodan, vi kommer i kapp. Ja, sen ska vi pynta boxarna med. Yay! Yay! Är vi så taggade? Snappan är ju svintaggad. Hon bara, hallå, jag är inte klar. Fan, detta för ridpass? Vad är detta för ridpass? Jogga är svintråkigt, jag vill jobba, säger hon. Och så det är YouTube, Julias fina lindor. Wow. 10 av 10, eller hur, Grodan? 7,5 för Grodan. Så. Jag har inte gett Grodans förrän. Jag ville filma. Så himla fina lindor ni har fått. Vilka fina, bästa Julia fixar det. Puss på dig, Julia! Jag måste ju ändå vara lite nöjdare med det här. Vad menar du att de skulle ha korvben om de hade mina lindor? Jag måste fixa vatten med. Jag säger inget. Inte vara oförskämd på film. Är det något? Oj, du var pigg och glad. Kropparna. Tack. Så där. Klockan är 9:15 och Lettén är alldeles strax klar. Grodan hoppar lite sen idag. Avdelning B är så glad för han är 6 och jag har inte kvar något annat. Jag har precis bytt om till tävlingskläder och ska nu bege mig, för jag är just nu alltid all och funktionär egentligen, men jag behöver ju ta hand om mig själv också. Jag är med till min start. Så att jag ska bege mig bortåt. Och sen ska Sara och jag gå och ta ut. Hon ska ta ut sin ponny och jag ska ta ut min. Nu på morgonen har jag varit funktionär. Jag har knoppat och gått promenad och allt sånt där som man gör när man är på meeting. Och jag känner i alla fall hittills att jag har fullt koll på allting. Och det känns bra än så länge. Jag vet inte, dina knoppar och din bajsläck kanske? Exakt. Sitta upp och så lite ben. Så ja, precis. Och så ben. Ben. Så ja. Och så var det dags för helgens första runda, en Let's See avdelning B med Grodan. Eftersom det här är vår första inomstart på väldigt länge, vi gjorde en ihop i april och även hans första startade meeting, så valde jag att börja lite lägre. Avdelning B går han ju fortfarande då han bara är 6 och inte kvalad något annat helt enkelt. Banan var hyfsat trevlig och lätt men ändå bjöd på lite utmaningar med tanke på mycket blommor, funktionärer, långdläktare med mera, lite snabba svåra svängar, men löste det faktiskt väldigt bra ändå, Grodan. Han har blivit lite annorlunda att rida det senaste för att han har börjat tycka att det är så himla kul att hoppa, så att han suger så himla mycket mer på hindren.
Vilket gör att jag har mycket svårare att lägga honom rätt. För innan var det verkligen att jag kunde rida honom hela vägen fram till hindret. Men nu tycker han att det är så kul, så nu suger han ju mot dem och då blir lite starkare. Och jag har inte helt hittat den ridningen än. Därför blir det lite halvbra hopp och lite distanser. Men jag tyckte ändå att han löste det bra och vi nollade faktiskt och kvalade till avdelning A i Letzi. Vad duktig du var. Ja. Du var jätteduktig. Ska du få hänga en rosett på din box nu? Ja. Åh, det skor. Så mycket så fina grejer får man när man nollar. Då får man en rosett. Det är helt... Och så var det dags för Snappans första start detta meeting. Även med henne så valde jag att ta ett lite lägre klass. Inte för att leta av särskilt lågt. Men en lite lägre klass för henne att springa av i. Hon är oftast väldigt pigg första starten på ett meeting. Därav den här korsgaloppen i början, på att hon är väldigt taggad på att få komma iväg. Och valde då att köra en leta av helt enkelt. För att få springa av henne lite. Och det var ett bra beslut tycker jag nu i efterhand. Banan var rätt rolig. Hon var som sagt väldigt taggad, vilket ni ser här. Ville verkligen komma iväg och bara hoppa och bli ganska stark. Och lite springig, men inget som jag har ett större problem med. Jag har vant mig vid den typen av häst nu. Alltså hon har varit sån här i flera år, så att hon är sån här helt enkelt. Så jag har vant mig och hon hoppar fortfarande bra, även fast hon blir lite springig och taggad. Så att det är ingenting som stör mig. Hon tycker jag ändå vi löser distanserna bra, även fast... Ja, hon är lite stark. Banan var trevlig. Det var en A0-A0. Alltså först då en grund och sedan en omhoppning. Kombinationen lägger henne lite konstigt in i. Så får liksom verkligen driva ut henne. Men hon löser det ändå. Men jag måste verkligen träna på det där att flyta in i kombinationen och inte bromsa. Och så var det dags för omhoppning. Och jag känner ju efter ett bra tag nu då att vi är ju säkra på det. Så jag valde att svänga lite och gasa lite. Den där svängen tänkte jag bli lite snabbare. Men hon blev som sagt lite stark så att jag hann inte riktigt få med henne i svängen. Jag hade även lite väl högt tempo för att kunna svänga så snabbt som jag hade tänkt. Men resten av omhoppningen tycker jag flyter på bra. Och vi slutade faktiskt på en tredje plats i den här klassen. Vilket var väldigt kul och en bra start på detta meeting. Snabbeli kom trea. Hennes tid räckte till en tredje plats. Så duktig. Så nu har ponnysen tagit varsin rosett idag. Snappan en tredje plats idag. Och grodan en felfri letseavdel. Men Snappan går inte ut! Det är ganska kort mellan detta och hennes OB. Så att jag har klätt på Snappan sin outfit. Hon har en blå långluva på sig. Och sen ett, jag ska se om vi ser. Ett mörkblått schabrak med rojablå... Vad är det? Plastbål? Nej, plast... Sådana gadd, i alla fall så det är blinkstenar och Tinfelin-logga, eller Tinfelin textbrodyr. Jag har bytt hjälm och kavaj, mörkblå med rojablå taljer. Och det är typ det som är, det är det som är skillnaden Snappan. Och så har jag lagat några knoppar som gick sönder. Annars så ska vi nu ge oss iväg ytterligare en gång och rida den sista starten för dagen, en medelskobé då. Så vi hoppas att det går bra helt enkelt och att Snappan sköter sig som huvudet nu och att jag rider ordentligt. Rider ordentligt, då ger det Snappan bättre förutsättningar att sköta sig. Ja, annars kan man inte kräva det Snappan. Nej. Kom nu, nu går vi. Ja, nu går vi. Kom. Kom, nu går vi. Åh, vad trött. Och så var det dags för fredagens sista start, en nationell medisfobé då med Snappan. Hon var lite lugnare i denna klassen eftersom hon har fått springa av sig nu i letan. Bedömningen var A0 så jag hade planen att gå in och rida med lite högre tempo och svänga lite snabbare än vad jag brukar. Med tanke på att vi nu är SM-kvalade så gör det inte så mycket ifall någon bom svänger, utan nu handlar det mer om att hitta rutin på den här typen av ridning istället bara på själva höjden. Det flöt på bra, hon lyssnade väl, distanserna blev fina överlag banan igenom. Och jag är mycket nöjd över Snappans inställning. Hon hoppade med lätthet. Hon gör det på de här höjderna. Hon lyssnade och hon var väldigt pigg och fräsch och framåt. Och alltså, det är så lätt att styra de här hindren med henne. Kombinationen flöt på mycket, mycket bättre. Lät henne galoppera iväg, eller galoppera på efteråt för att komma iväg lite snabbare till hindret. Och kommer på ett bra stort läge in på den. Det kanske inte ser så snabbt ut, men Snappan är ju naturligt snabb och har en väldigt stor galopp. Så låter man henne galoppera på så
går det automatiskt mycket snabbare än vad man tror. Jag har liksom aldrig fått ett tidsfel någonsin med henne. Jag tror knappt att det går. Flöt ut lite mer än vad jag hade tänkt den här svängen. Och så även nu in på sista linjen så väljer jag att svänga in snävt. För att det var en tight linje och då för att automatiskt få lite tillbaka henne. Och det funkade väldigt bra. Och vi nolla och vann faktiskt den här klassen, vilket var jättekul. Kom nu! Kom! Kroppen! Kom! Hästen, ja. Där är hästen. Ska vi gå och borsta hästarna? Kom. Hästen, ja. Snyggt. Ja, snyggt. Nästa häst. Nej, okej. Den dög inte till viran. Hon gillar den här hästen. Nu är den ren och fin. Bra jobbat! Bra jobbat! Kom igen! Driver du det? Yay! Oj, oj, oj! En vändbar häst hon skaffat sig. Vad är klockan? 21:00. Alltså 9 på kvällen och vi ska gå kvällspromenad med alla 3 ponnysar. Vi ska ge kraft till mina för att stilla den fått. Och kvällshö och mocka och sånt med, va? Lite grann. Yeah. Och sen ska vi gå och lägga oss. Vi ska klockan 17:45 i morgon. Wow. Wow. Men vi har haft en bra dag. Yeah. Vi har varit 100% felfria idag. Mm. Yeah! Bästa oss. Man ser ingenting. Oj, oj, oj. Vad nära det blev här.